Hej allesammans! Välkomna till den här videon där jag ska visa er hur man ritar lakritsgodis. Så de mest vanliga sorternas lakritsgodis helt enkelt tänkte jag visa er hur man gör. Så först och främst kan vi börja med en cirkel. Cirkel som ligger ner ganska mycket så här. Så liksom inte en klotrund cirkel som en måne eller en sol eller så, utan lite sned cirkel så här. Och sen gör vi två streck vid sidan av det, så här. Så. Och sen en väldigt rund undersida, ungefär som vi gjorde där, gör vi nu här också. Så. Och sen en likadan cirkel här i mitten också, som är liksom också lite avlång då. Så fyller man i den mörkt. Jag använder ju en slags svart tuschpenna, men ni kan lika bra göra det här med blyerts eller vilken slags penna ni än vill. Där har vi en sorts lakrits, känner ni igen den? Vi ska fortsätta med fler. Vi har en som ligger ner, lite avlång som ligger ner. Så vi börjar med en cirkel också. Så här, lite avlång cirkel. Kan göra en till cirkel i mitten också. Och sen har vi långa streck bakom det, hela vägen bort till kanten här. Så, och ett till här borta. Så. Och sen gör vi en liten cirkel här på slutet också. Sen kan vi färglägga den här svart också. Och även svart här i den här yttersta cirkeln här. Sådär, jag lämnar en liten vit kant där för att man ska veta var kanten går på den här. Känner ni igen det? Ska vi göra en till? Då ska vi göra någon som är lite mer fyrkantig. Så vi kan börja med att göra ett streck så. Och sen så här. Och sen så. Och sen så. Och det som är så bra med godisar, det är det att även om de blir lite ojämna så är det ju lugnt för att de är inte helt jämna. Så gör vi ett streck där och ett streck här, en liten bit så. Och sen kommer vi då rita precis som vi gjorde där och där. Gör vi nu här. Och här. Så. Och sen är det en svart kant i mitten. Som är själva lakritset då. Känner ni igen den här? Sen har vi en till som liknar den här. Men som har liksom två svarta streck i sig. Så vi ska göra det här lite igen. Så. Så. Sen är den lite högre. Så en bit längre upp, så här. Så, och sen är det två svarta streck i dem istället. Sen har vi en till som har liksom lite strössel på sig eller någonting. Så, och den är ganska rund. Så vi ska göra en rund cirkel. Man kan först och främst kanske till och med måla ut lite var den ska gå. Bara tunt, tunt, tunt. Så jag vill ha min här. Och sen så gör jag små runda former efter varandra.
Så här. Det här kan ta lite tid och det är helt okej. Så gör jag lite såna här runda former i den. Om och om och om igen. Som sagt, det här tar lite tid. Men det blir himla fint. Så, då är det enda kvar att färglägga dem. Vilka färger ska vi sätta på de här? Vi har ju till exempel brukar ha... De här brukar vara rosa, till exempel. De här brukar vara bruna längst upp. Sen brukar de vara vita längst ner. Eller tvärtom. Det kan man ju byta på dem. De här brukar ofta vara blåa. Lite ljusblå så här. Och sen brukar de här bara vara gula i mitten. Så kan de vara vita runt om. Så för att ge dem kanske lite skugga, ifall man vill det, så skulle man kunna ta lite... Någon slags blågrå. Bara sätta lite under så här. Så ser det ut som att de faktiskt är på någonting. Så där har vi våra goda godisar. Man skulle bara vilja ta dem och äta dem, eller hur? Så ja, tack så jättemycket för att ni kollade. Om det här kändes svårt så kolla gärna om från början en gång till och prova en gång till. För att teckna är kul och lätt, men det kan krävas lite övning ibland. Ta gärna och kolla in mina andra videos här på kanalen. Och om det är någonting annat som ni hade velat se hur man ritar det, så kommentera gärna nedan. Så kan vi se ifall jag gör en video om hur man ritar just det. Så tack så jättemycket för att ni tittade och lycka till i tecknandet. Vi ses, ha det bra, hej!